Jag hörde allt, din hund. Ljug inte för mig. Vänta där du är. Jag har ringt efter en taxi och är på väg dit. Jag ska först slita dig i stycken, sen är det horornas tur. Efter det ska jag peta ut ögonen på Ridde. Vänta bara. Jag ska visa er två en resa som ni aldrig kommer att glömma. Nedda klickade bort Mehdi. Mehdi fick panik. Abdi beställde en drink, en sexa White Russian. Mehdi tog tag i Abdi igen. Snälla svåger, du måste hjälpa till här. Nedda är på väg hit. Hon säger att hon ska slakta brudarna och peta ut Riddes ögon. Svåger, ring henne och säg att jag är på väg hem så att hon inte kommer hit. Snälla, ring nu med en gång. Ridde satte drinken i halsen. Vodka Red Bull. Ridde sa, vad fan har jag gjort? Varför ska ni idag peta ut ögonen på mig? Mehdi gav honom värsta blicken. Snälla, vad har du inte gjort? Alla i stan vet att du är halliken i klubben. Allt det här är ditt fel. Jag satt i baren. Hade min sexa Jack Daniels i handen. Det var värsta Jerry Springer-showen. Jag njöt. Alla grabbarna, inklusive jag själv, hoppades att den gravida Nedda skulle dyka upp och skapa kaos på stället. Vissa av boysen hade till och med börjat satsa pengar på hur kvällen skulle sluta för Mehdis del. Jag smuttade på min whisky när Mehdi kom fram.